Enligt den senaste opinionsundersökningen som gjorts av Novus hamnar Miljöpartiet under 5%-gränsen, Något partiet gjort sen slutet på förra året. Man väntas endast få 4,3 procent av de svenska rösterna vid nästa års val. och Vd på Novus, Torbjörn Sjöström, säger till SVT att baserat på det senaste året så är genomsnittet för partiet ungefär 4,5 och Främst ser det ut att vara de unga rösterna som Miljöpartiet förlorar. Men trots den negativa trenden så har partiet förtroende till att det går att vända. Vi genomför väldigt mycket bra miljöpolitik och jag är övertygad om att det kommer att få mer effekt när man ser mer av de satsningarna i människors vardag, säger partisekreterare Amanda Lind till SVT. Men enligt Torbjörn Sjöström kan migrations och integrationspolitiken ligga bakom det stora tappet. Miljöpartiet har ju fått backa i kärnfrågor. Flyktingfrågan tror jag var en väldigt avgörande del i deras politik där de också har tappat väljare till Centerpartiet under en ganska lång period. Och att tappa sitt hjärta, som jag tror att många väljare känner där blir problematiskt för väljarstödet, säger han till SVT.